Ni ville ha fler recept så idag lagar vi en linsgryta tillsammans. Beroende på vilka råvaror man använder så uppskattar jag kostnaden per portion till någonstans mellan 5 och 7 kronor. Så det är väldigt billig mat samtidigt som det också är väldigt gott. Det första vi gör är att göra bulgur och det gör vi enklast genom att lägga gryn, salt och kokande vatten i en kastrull, sätta på ett lock och ställa undan kastrullen medan vi gör någonting annat. Till det här receptet behöver du röda linser, tomatpuré, lök, vitlök, grönsaksbuljong, curry, sambalolek, kokosmjölk, krossade tomater och vatten. Alla mängder finns nere i beskrivningen så du kan enkelt kolla där hur mycket du behöver. Du behöver också olja till din stekpanna. Där tillsätter du löken och vitlöken som du har hackat och så fräser du dem en liten stund. Innan du tillsätter curry, jag använder ganska mycket, och tomatpuré. Och sen så fräser du det i några minuter till. Sen tillsätter du kokosmjölk, vatten och krossade tomater och rör ihop det. Sen är det dags för grönsaksbuljong och sambalolek. Och till sist de röda tvättade linserna. Blanda ihop alla ingredienser ordentligt och låt sedan koka i ungefär 20 minuter tills linserna har blivit mjuka. Sen är det bara att servera. Smaklig måltid!